Inställda föreställningar och inställda utställningar, ett kulturliv utan människor är minst sagt fattigt, men secondo me la cultura rinascerà ancora più forte. När Maurizio Marchini släppte loss sin stämma på balkongen i våras hörde människor från hela världen av sig. E l'energia positiva che ho avuto indietro è stata così travolgente che mi ha risvegliato una nuova creatività. Mobilvideon blev starten på en ny annorlunda karriär med konserter på nätet och en skivinspelning. L'arte in questo caso, la musica nel mio caso, possono creare, diciamo, un vaccino per la mente, un vaccino per l'anima. Andra artister gör en liknande resa, men för väldigt många är pandemin en utdragen smärtsam process. Ett statligt stöd på 10 miljarder kronor ska rädda i varje fall delar av den krisande kulturbranschen. Och den historieintresserade operasångaren säger att varje stor mänsklig tragedi alltid följs av en kulturell renässans. Penso che tutto rinascerà diverso, ma forte forse più di prima. Diventerà una rinascita veramente forte, come quella che è stata dopo ogni periodo difficile nella storia dell'umanità.